Facebook. Välkommen till en ny vlogg. Idag har vi en ny gäst som jag inte sett innan. Ella! Woo! Var ska vi någonstans? Vi ska till The Box i Linköping. Det ska bli extremt skönt och mysigt. Spa lite, äta lite gott. Känns jobbigt. Nu har vi landat. Jag är taggad på middag. Jag med. Jag lovar. Svin är hungrig. Snyggt. Trevlig. Ja, men lite mysigt ju. Roomcheck. Men bara så du vet, det är 69 för en öl. Du glömmer inte bort det. Ja, 99 för vin också. Glöm inte bort det. Okej. Nu har vi öppnat lite skumpa här och sen har vi lite godis i alla sorter. Kola och lite bär och så. Nu ska vi äta middag! Du berättar nu, vad har du beställt? Jag har beställt först ett glas vitt, jättegott vin. Sen en toast skagen före och en burgare till varmet. Efter det var så sugen på idag. Vi har så jävla mycket godis och chips på rummet. Så det här kommer bli kanongott. Vinet var 5 av 5. Fy smakar du, va? Mm-hmm. Betyg? Hittills 3 av 5, om man inte har fått så mycket smaker. Okej, okay. Ja, men det är nog godkänt, det är bra. Mm. Efter middagen igår så är det läggdags. Jag var ganska trött efter hela veckan och nu har vi vaknat och ska käka ett frukost efter det blir lite spa. Här är vi Edwin som badar fotbad. Skönt! Nu ska Edwin få en kalldusch här. Är du redo? Var det skönt? Nej, jag bara duschar. Då har du jobbigt. Jobbigt. Mm. Då tackar vi tillbaks för den här gången, men resan är inte slut än, vi ska faktiskt vidare. Yes, vi är iväg i Stockholm. Häng på! Var är du någonstans? Jag är nu, strax i alla fall. House tour. Oj, titta. Varmt välkommen till Yasuragi. Oj. Mysigt. Väldigt mysigt. Utegym. Perfekt, ut och pumpa direkt eller? Kör vi. Ding, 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 ding. Nu kikar vi in ut gymmet. Var bor vi någonstans? Vi bor precis där. Högst upp till vänster. Nu sitter vi på restaurangen här. Och vi ska äta en trerätters. Jag tror vi har lyckats bestämma äntligen. Att ha något som heter sopa. Det är något med nudlar och resterande har jag ingen aning om vad det är. Så det blir spännande. Sen blir det nog lite jordärtskockspuré. Med lite varmet och sen lite mango passionsfrukts juice efter. Ingen aning om det, men det blir nog lite spännande. Mm. Själv blir det
och sushi, havsburgare med lime och mango. Huvudrätt tar vi flanksteket där. Och sen tar vi som efterrätt tar vi en så kallad fudgekaka. Ja, jag brukar inte käka sushi, men nu har ju börjat göra det och det går väl, jag vet inte hur det går. Men vi har fått en liten kurs här nu. Fått en liten kurs, så det går ju lite bättre, men nu framför tittarna så blir man ju lite nervös här. Sådär. Hyfsat i alla fall. Hyfsat. Typ, nästan godkänt. Nästan godkänt. Sitter vi på frukosten här. Skapet hungrig. Tack för att du har en tallrik. Nu har vi varit på spat för tredje gången och även sista gången. Alltså hela spat i helhet har ju varit extremt skön. Min favorit var nog kallbaden. Jag har aldrig riktigt varit ett fan av det förut, men nu så lärde jag mig faktiskt att njuta lite av det. Vad tyckte du var bäst, Edwin? Ja, jag håller med, jag tyckte också att det var nice med kallbaden. Sen var det något som hette kolsyrebad. Ja, det var väl bubbelpool fast med lite mindre bubblor och det var väldigt nice. Men vi tackar oss för denna gången så ses vi en annan gång. Peace. Peace out.